Hallå odlarvänner och välkommen till mitt lilla tunnelväxthus. Jag har ju förberett jorden här jättefint och det gjordes redan tidigare i vintras innan det frös så förbannat. Men nu börjar det tina och jag är så sugen på så. Och då tänkte jag dela med mig av ett litet tips inför sådden som handlar om vattning. För att här i tunnelväxthuset nu så har det ju stått bara som det är över vintern. Det är ingenting som har vattnat någon vidare eller ingen fukt som har nått jorden, så det är ganska torrt. Och då tycker jag alltid att jag får väldigt fint resultat sen när jag sår. Om jag vattnar jorden några dagar innan jag sår, då säkerställer jag att det finns gott om fukt i jorden. Och så behöver jag inte vattna så himla mycket sen när det väl har såtts. Så då riskerar inte fröer och sånt att flyta iväg med en massa vatten som blir stående och så. Så att 1 till 2 dagar innan jag börjar att så, då pepprar jag ytan full med vatten. Några kannor per dag här i den här bädden som är 6 meter lång och 50-60 cm bred någonting. Och om jag vill göra jobbet extra väl, då spetsar jag vattnet med lite lakvatten från Bokashi eller lite kiss. Så då gödslar jag upp på en gång som jag också vattnar. Så det är ett litet tips här från Skillnadens. Hoppas att du har användning av det i ditt växthus eller din tunnelväxthus. Ha det så bra. Hej då!